Oj, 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 vad de har kört här. Med traktor alltså. Ja. Så är de här tallarna vi måste kolla. Gud vad de har kört här. Kors och tvärs. Så långt har de kommit. De har kommit till det här hörnet. Så du ser, det finns rätt mycket här. Tallvirke så vi kan bygga ett litet by. Vill du rita till lite? Där är den där platta stenen. Hade vi vände på den som jag stod på först. Nej, det var inte den. Där är den vi vände tillbaka. Den platta, hade... ja den där plattan. Ja, precis.
Ta av den där kepsen bara. Jag kan ta det. Det är aldrig helt tomt här. Det bara syns inte. Men det är fullt här av förfädernas andar. Ska du ryta? Ja, ja. Åt alla håll. Oj, oj, oj. Och ditåt till söder också. Oj, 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 det var milda makter. Ingenting att leka med. Ta nu försiktigt ner ifall du ska ner nu. Men du kan ju sätta dig lite kanske. Det känns fint att sitta på mig här. Det är ju underbart att du är här.